Då så ska jag välkommen upp här. Tripp, trapp, trull. De var 3, de var 2. Lisen är 3 och nu är det bara du. Du toppar vid laget. Du, när jag pratar ibland på sådana här mediekonferenser som INMA eller Vanifra, då brukar jag lite ödmjukt beskriva det som svenska mediebolag och närstående sådana som väldigt framgångsrika. Och då så kanske man egentligen pratar om att vi har förutsättningar. Vi hade liksom skattesubventionerade hemdatorer och bredbandsutbyggnad och mobiloperatörer som får subventionera i hårdvaruinköp via abonnemang och sånt. Det har naturligtvis bidragit till att göra Aftonbladet.se eller SVT Play populärt. Och säkert också bidragit till det här med liksom Spotify, Mojang, King, Klarna, Skype och den svenska tech-undren. Du företräder ju Danads. Kommer jag stå nästa gång som jag får åka på någon utlandskonferens och säga Spotify, Danads, Klarna? Kommer det gå så? Kan du berätta? Vad är Danads? Drömma. Ja. Vi testar först. Vi gör en liten test här. Är det någon här inne som kan våga räcka upp handen? Vet ni så mycket om Danads att ni skulle kunna beskriva i en mening vad de gör? Nej, det var ingen. Okej, du behövs på scen. Inte ens mitt eget företag. Inte ens din egen? Nej, det är synd. Alltså, det kan jag tycka. Ja, men det är inte många som vet. Men de lyssnar på dig nu, så nu får du förklara. Vad är Danads? Danads, vi är ett techbolag, svenskgrundat sådant. Jag tror kanske inte man kommer prata om oss på det sättet du beskrev, just för vi är lite white label-plattform och agerar i det dolda. Det man ser här uppe är att verkar utan att synas som ägarna av det här huset, skulle jag säga. Ja, men exakt. Så det vi gör är helt enkelt att hjälpa publicister att optimera sin annonsaffär och automatisera sin annonsaffär. Och vi startade vår resa på den amerikanska marknaden, kan man säga. Så att i vår nuvarande form, så som vi arbetar idag, då var vår första stora kund blev Bloomberg Media i USA. Ni har Bloomberg som kund, ni har Wall Street Journal som kund. Det är ju inte liksom vilka tidningar som helst. Nej. Och grundarna av bolaget som åkte på de här konferenserna som jag beskrev till Vanifra. Det var där det startade. Ja, precis. Och ställde sig liksom bredvid Googles stora monter och sa vi är lika bra eller vi är bättre. Tryckte upp en så stor vepa. Ja, det kräver ändå lite guts. Ja. Men hur gör man om man liksom är ett litet, får vi ändå säga i sammanhanget jämfört med Google, bolag i Sollentuna-ish. Hur får man liksom Bloomberg och Wall Street Journal som kund utan att någon i den här lokalen av svenska mediechefer vet vilka ni är? Jag tror att det var en kombination också av att Bloomberg var ute efter nya lösningar. Och mycket av det vi gör är helt enkelt att automatisera det som är direktförsäljningen av annonsintäkterna. Och i och med att vi skapade den synligheten och var ute globalt, så hittade vi den matchen med Bloomberg. Och sen hjälpte de oss och rekommenderade oss vidare, som öppnade dörren vidare till allt från Washington Post och... Men det här är ju liksom, det du pratar om, det är som självbetjäning, det är self-service för den som vill. Kan du beskriva, vad är det liksom, jag kan själv gå in och utan den här mellanhanden, jag behöver inte ringa till någon som man kanske gör i USA. Nej. Ringa till någon på Wall Street Journal, utan jag kan själv handla på Wall Street Journal sajt lika enkelt som jag gör det liksom via Google eller Facebook liksom hemma. Ja, och det är det som vi liksom anledningen att vi placerade oss bredvid Google från början och säger att de verktyg som Google och Facebook sitter på, de har också banat vägen till att utbilda annonsörer och även de små oerfarna annonsörer till hur man köper och hur man annonserar online. Och det vi vill att göra är att ge liksom samma typ av verktyg till publicisterna, så att intäkterna till större del som går till de som sitter på datan och som sitter på innehållet. Och det är liksom din pitch till den som sitter i det här rummet som vill testa. Och vad påverkar Per-Håkan Fasting på Schibsted? Han pratade ju liksom om cookie-död eller kakor och sånt. Hur påverkar det här detta då? Det är som många andra har nämnt idag, alltså hela cookie-döden och privacy first-eran som vi är inne i nu ger ju en jättemöjlighet till publicisterna. Det är de som sitter på förstapartsdatan och de som är lite duktiga på att klä dem i kostym och produktifiera sin målgrupp som faktiskt kan börja erbjuda annonsörer att
man kommer inte kunna följa folk runt internet på samma sätt efter cookies är borta. Och hur kan man då se till att jag istället köper mig in till den målgrupp som jag vill nå? Som vi då till exempel jobbar med TripAdvisor. Här är lite så, vad finns det för karta liksom för en medieköpare idag? Och jag tror det som inte nämns tillräckligt, som inte vi har pratat om hittills idag i alla fall, det är ju liksom den här stora massan av små annonsörer, små till medelstora bolag och deras annonspengar. Och jag tror det är alltså mycket den drivkraften och den kurvan vi såg i morse med vart pengarna går. Så är det ju några som är duktigare på att fånga upp just de här mindre annonsörerna. Fast bara en mycket, mycket större mängd av... Men om man är en publicist som också är mindre än Bloomberg och Wall Street Journal, och det är ju de allra flesta. Är det här intressant då? Eller vad är det för liksom volymer jag behöver ha i form av liksom trafik eller annonsvisningar för att det här ska vara liksom, för att du ska kunna liksom lyckas med din pitch mot mig? Nej, men det beror ju helt på liksom hur man vill använda sig av den här automatiseringen. Det blir ju att man liksom öppnar upp i stort sett en e-handel för sitt inventory. Antingen om man vill göra det i partnerskap med andra. Washington Post är en kund till oss. De har ju då Jeff Bezos ägda satsat hårt på teknik så att de verkligen levererar liksom den bästa typen av annonstekniken. Men sen behövt hjälp med att hur gör vi det här gränssnittet ut mot medieköparna? Och i deras initiativ som heter Zeus Prime, som är ett otroligt spännande initiativ, där har de då knutit till sig lokalpress över hela USA. Så där har vi liksom 200 lokala tidningar som kopplar upp sig mot samma plattform. Och då behöver man nödvändigtvis inte vara den som marknadsför sig helt och hållet själv och kom till mig och annonsera hos mig. Så är man smart i allianser och partnerskap där så kan man ju också... Om Jeff Bezos dyker upp på en sån här mediekonferens, då står jag inte och skryter, ska jag säga. Jag var på Washington Post och så en dag så gick det som ett sus inom lokalen, då skulle han komma. Och det som förändrade hela stämningen, att alla var liksom lite mer så här, han kanske kommer gå genom rummet snart. Så ja. Du, vilka råd skulle du ge till en medieköpare då? Om man är liksom, inte publicisten utan den som faktiskt liksom, jag vill exponera mitt varumärke. Nej, men jag skulle säga som medieköpare, som man ser framöver att man faktiskt, i och med cookie-döden och allt det vi pratat om tidigare, att man faktiskt kan se det som en shopping av målgrupper. Att vad är det du vill synas och i vilken kontext vill du vara med ditt varumärke? Så är man då, driver ABBA-museet här, då kanske det är TripAdvisor Media Manager man ska vara på, utöver Google som alltid är liksom en bas till exempel. Att då kanske man hittar alla de som kommer till Stockholm och som är... Kanske bra med tidningsannons också, tänker jag då, om man på resesidorna eller något. Ja, men exakt. Ja. Du har kallat i något sammanhang att det här demokratiserar annonsmarknaden på något sätt. Vad tänker du på då? Att man plockar bort det här mellanledet? Eller vad är liksom... Ja, men dels är det helt enkelt, det märkte jag själv, jag kommer från ett storbolag tidigare när vi hade större mediebyråer som vi arbetade via och så större budgetar. Men sen när man kommer in till den här liksom mindre storleken på bolag, vi har inte mångmiljonbelopp att spendera själva på marknadsföring till exempel, då är det ju de som har den här self-serve-lösningen som vi kan vända oss till. Och det är där som det behövs liksom en större flora av alternativ till techjättarna. Så att det är i den mån som vi pratar om demokratisering, att helt enkelt utöka det här liksom utbudet. Och ni är i en tillväxtfas just nu med liksom 300% ännu mer i omsättningsökning för 2 år sedan och 35% eller något sånt året efter. Hur gick det förra året förresten, 2021? 100% tillväxt. Ja, det är okej. Det är okej. Ja, bra. Och hur går det i år då? Ja, men det är samma resa. Och varför har vi inga svenska kunder då? Om du har New York Post som kund till exempel. Ja. Och det finns inte en enda svensk publicist på din kundlista? Än? Alltså dels så startade vi nog med att det blev ännu mer investeringstungt i början liksom, med hur vi liksom skapar de här plattformarna och skräddarsyr de här plattformarna. Så då krävdes det kanske den här liksom skalan på 400 miljoner besökare som TripAdvisor har och liksom den här liksom jätteskalan. Men nu har ju liksom även i vår egen utveckling blivit mycket mer effektivare. Så nu skulle jag säga att tekniken finns där. Och sen om man gör det tillsammans med oss eller med någon annan, men bara att man ser till det här, jag tror det var Salesforce som hade det innan med automation i sitt flywheel där. Att vad är det vi kan automatisera och vad är det man kan effektivisera? Och det kan man göra på massa olika sätt. Och då handlar det inte längre att man behöver de här mångmiljon... Publiken, exakt. Nej. För det är klart att när man hör, det är häftigt att höra de här varumärkena som ni jobbar med, men det är klart att det är också liksom lite svårt att förstå hur man själv skulle passa in där om man är som Johan Hansson stod här tidigare med Hallandsposten eller kanske Göteborgsposten och några andra. Nej, men jag skulle säga att man ska göra bara hur lätt är det att köpa av dig? Alltså att man som även lokalpress ser till att
det är enkelt att handla annonsutrymme. För även mindre bolag och mindre annonsörer vill ju synas där. Det är bara att det måste vara lätt och lättillgängligt att liksom ta del av Johan det. Hansson ska liksom kraschtesta sin egen organisation genom att ringa och försöka köpa en annons. Nej, men oftast har man inte gjort det liksom att det blir billigare att sälja. Då måste man ju sätta de här trösklarna. Att ni måste spendera minst 100 000, minst 200 000. Men sen om man istället kan acceptera 500 kronor så öppnas det upp liksom till en mycket bredare massa av annonsörer. Spännande! Ja. Vi kanske får nämna dig i samband med alla de här tunga fina varumärkena framöver då. Se om du växer så snabbt som några av dem har gjort. Superkul! Nu vet vi lite mer om Danhälts. Nu är det några fler här inne som kommer kunna räcka upp handen. Stort tack! Tack!